Hej på er! Mitt namn är Harry Lunabba och jag har fått äran att få delta i något så spännande som en programserie som heter Fråga av en vuxen man. Det är alltså det Ungas Akademis dessa grupper som har ställt mig och en del andra vuxna män frågor, och jag har som avsikt att svara på de frågorna här inför er. Mitt namn är alltså Harry Lunabba. Jag jobbar som forskare på Helsingfors universitet. Jag forskar kring frågor som berör välmående och välfärdsarbete och socialt arbete. Jag är framförallt intresserad av hur ungdomar mår och har det. Och det som jag nu har specialiserat mig på är hur vi i skolan och överhuvudtaget bemöter och stöder vår växande ungdom. Och har just avslutat, eller håller på att avsluta med doktorstudier i socialt arbete. Jag har alltså skrivit en avhandling eller en bok om hur det är att bemöta och hjälpa pojkar i skolan och vad ligger det för speciella utmaningar och eventuellt möjligheter också att bemöta pojkar i högstadiet på bästa möjliga sätt. Men ja, kanske kan jag ännu säga något annat om mig själv. Jag är förutom forskare så jag är också en vuxen man, givetvis. Jag är pappa till 2 pojkar. Jag har en fru. Jag är husse till en hund som heter Bertram. Och utöver det så håller jag på med ett och annat här i livet. Men ja, nu till era frågor. Första frågan kommer från Filip, han är 15 år gammal. Filip frågar, vilken roll hade du i skolan? Tack Filip för frågan. Jag tänker på min egen roll i skolan, så det är en feedback som jag har lagt på minne. Jag tror att jag var på 8:e klassen och på den tiden så hade man något som kallades för resehäfte, vilket innebar att lärare kunde skriva sådana mellanrapporter om hur det hade gått i skolan. Ett resehäfte som sen skickades hem till föräldrarna för att läsa, och gett de här häften så hade min matematiklärare Fredrik skrivit att jag är en spelevink med goda kunskaper. Och det där, det är nog säkert det finaste som en lärare har någonsin sagt om mig. Jag tänker nog att när jag var som bäst så hade jag säkert rollen som spelevink i klassen. Jag var nog den som störde undervisningen ganska mycket och var ganska stökig och kanske inte alltid bästa motivationen eller arbetsentusiasmen, men lärde jag mig också någonting i skolan, och i vissa fall kunde jag till och med framstå som en elev helt goda kunskaper. Så jag var kanske någon slags clown i klassen ganska ofta och tog ganska mycket uppmärksamhet och utrymme i klassen. Och ja, tänker nu ibland med ödmjukhet på alla mina klasskompisar och lärare att de stod ut med mig, och med många av dem, både klasskompisar och lärare, har jag fortsättningsvis någon form av relation till. Trots allt så är vi ännu också goda vänner med många. Så clownroll som visserligen lugnade ner sig sen under, jag tror att varje år blev jag lite lugnare och det där började faktiskt trivas med skolan till en milda graden att jag hade slutat studera när jag sen faktiskt börja få ett intresse för skolgång. Så jag studerar ännu också. Och den roll som jag har på universitetet, så jag hoppas att den inte mer spelar vinkrollen. Det kan jag kanske inte avgöra själv. Nästa fråga kommer från Sam, 14 år. Han ställer frågan, varför mår vi så dåligt när vi har det så bra? Det är en mycket intressant fråga som jag nog kan väldigt bra också hålla med om, den analys som kommer med här. Det är ju på det sättet att välmåendet, alltså välmåendet går framåt. Vi har det ganska bra i samhället vid tillfället. Den här forskningsrapporten och statistik visar att vi lever längre och har i största allmänhet bättre matvanor och är mindre sjuka och vi har mera pengar att röra oss med, och det där.
Och det är många saker som går framåt och vi lever i ett välstånd, åtminstone de flesta av oss. Men samtidigt så finns det ju också den här min utbredd uppfattning om att det finns någonting just idag i vårt samhälle, vilket innebär att många samtidigt mår ganska dåligt. Jag tror att den här bilden är faktiskt, eller den verkligheten ser ut på det sättet, att de flesta av oss har det riktigt bra och vi kanske har det till och med bättre än tidigare, men så finns det en grupp som mår dåligt, eller de som mår dåligt, som mår sämre än tidigare. Och det kan vara att gapet mellan de som mår bra och de som mår dåligt har blivit större. Och varför det är på det här sättet, eller varför det kanske också finns många människor som egentligen har det bra men upplever att de mår dåligt, det är jättesvårt att säga. Det kan vara att världen blir mer komplicerad. Jag tror att vi befinner oss i en situation där det är ganska intressant på det sättet att vi har liksom mycket som vi kan göra och många möjligheter. Men sen bakom knuten så finns det också sådana saker som skrämmer oss. Som till exempel det att vårt jordklot mår inte kanske så hemskt bra för tillfället. Och kanske det att arbetstakten och pressen i skolan ökar. Varför det är så är väl på något sätt har att göra med oss själva, tror jag. Och de krav vi ställer oss på oss själva. Och kanske svaret kunde vara det att vi borde oftare stanna upp och fundera på allt det goda vi har omkring oss och försöka ta tillvara det istället för att bekymra oss för det som eventuellt är dåligt. Jag vet inte. Fråga nummer 3 kommer från Alexander, 15 år. Han frågar, hur länge tar det tills allt blir som förut? Ja, hur länge tar det tills allt blir som förut? Jag får en intryck att Alexander har en uppfattning om att det var bättre förut och det finns en längtan att allt skulle bli så bra som förut. Det är så jag tolkar frågan. Och det tycks nog vara på det sättet. Alltså jag brukar föreläsa om barndomens historia eller hur barndomen utvecklas i tid. Jag brukar ställa det ofta en publik som består av vuxna att när var den gamla goda tiden? Och det där, de flesta kan vuxna uppleva att det fanns någonting sånt som den gamla goda tiden. Men när jag frågar att när inföll den gamla goda tiden så finns det en ganska stor variation med vilka år den goda tiden befann sig. Och den iakttagelse som jag har gjort så är att det ofta handlar om gamla goda tiden sammanfaller med den tid då man själv var barn. Att jag som är född i slutet av 70-talet och har levt ett barn på 80-talet så kan kanske tycka att 80-talet var den gamla goda tiden. Då hade väl en datorspel och det fanns liksom mopeder och tv och allt sånt där roligt. Men samtidigt så tror jag att livet var lite enklare än vad det var än vad det är idag. Att vi kunde röra oss ganska fritt i hela Helsingfors till exempel. Vi började inte vara rädda för egentligen någonting. Och nu när jag tänker på hur ungdomar har idag så visserligen så finns det mer prylar och så. Men jag tror att ni blir kontrollerade och styrda och ställda. Och det finns mycket mer risker och faror omkring er än vad jag kanske upplevde med min barndom. Sen vet jag inte någon som har varit barn på 60- eller 50-talet. Så det minns kanske så här landsbygdsidyller med kossor och hönor och grisar och allt som man kan hitta i barnen i Bullerby till exempel. Och det var kanske en tillvaro som många upplevde som det bästa som kunde kan finnas. Men egentligen tror jag att det är på det sättet att jag tror faktiskt att det kommer aldrig att bli som förut, Alexander. Jag tror att alla tider har så att säga sina utmaningar och sina problem. Och orsaken varför vi tänker att det var bättre förr än nu tror jag det är att, för att vi vet problemen förr och i vissa fall så vet vi också vilka lösningar vi har för de problem som fanns förr. Men det som vi har just nu framför oss så är främmande och nytt och därför också lite skrämmande. Därför längtar vi kanske tillbaks till den tid när allt var som förr, för det är något som vi känner till och kan på ett sätt bättre hantera. Ja, det är kanske det som jag har att säga om den frågan. Tack för det, Alexander, 15 år. Sen kommer det fråga nummer 4,
Kasper, 14 år, frågar, har vuxna framtidsdrömmar? Ja, det tror jag att vuxna har. Det kan vara att vi inte kallar, åtminstone vi vuxna män inte kallar dem för framtidsdrömmar. Jag tror att vi talar om projekt. Men det är, jag tror det är samma sak. Det vill säga att vi vuxna män tycker om att ha projekt framför oss som vi eventuellt genomför eller så inte. Och ett projekt kan handla om att bygga en terrass. Där drömmen är att man alltså har då delvis byggt den med sina egna händer och delvis ska njuta av solen till exempel på den nya terrassen. Det kan vara en dröm om en sommarstuga, en dröm om en resa. Eller sen tror jag nog att också, om jag tänker på arbetsliv och familj och så här, så tror jag nog att jag drömmer om att ha ett meningsfullt arbete också i fortsättningen för att göra saker och ting som jag är intresserad av. Jag drömmer om kanske att bli en sån där vis äldre man i något skede där jag kan titta tillbaka och vara nöjd med mina val i livet. Så jo, jag tror att människan slutar aldrig att drömma. Jag undrar hur det är sen när man är riktigt, riktigt gammal. Ja, den som lever får se. Och sen sista frågan, Viggo 15 år frågar, vad ska du göra på sommaren? Och det här är egentligen lite att göra med framtidsdrömmar, för jag tror att en del av framtidsdrömmar är sommardrömmar och jag tror att vi vuxna män har benägenhet att göra upp sommarprojekt och sommarplaner. Jag har ett projekt som jag borde genomföra som handlar om att bygga en lekstuga till mina barn. Och det är kanske något som jag kommer att göra. Överlag så har jag ganska mycket ofta planer inför sommaren och saker som jag så att säga tänker mig att jag gör. Jag brukar försöka att inte stressa med de planerna och inte heller känna dåligt samvete ifall de inte förverkligas. Det är bra att ha planer på sommaren, men det är också bra att under sommaren ägna en stor del av tiden till att göra ingenting meningsfullt eller ingenting som behöver någon nödvändigtvis leda till någonting. Utan jag tror att sommaren, jag hoppas att den här sommaren kommer att innefatta mycket sådana stunder där jag är tillsammans med min familj och mina nära och kära och gör egentligen ingenting. Lite ska jag säkert resa, bara på stugan, träffa vänner, äta gott och kanske vila och ta hand om mig själv så att jag orkar och vill jobba sen med det som med de utmaningar som jag har inför hösten. Ja, det om det. Jag tror att jag tackar för de här frågorna och tackar för tillfället att jag fick medverka i den här underbara programserien Fråga en vuxen man. Jag heter Harry Lunenba. Tack för att du lyssnade. Hej!